Vad var det där? Va? Ja, här kommer presentationen i alla fall, Bernt, som du ville göra själv. Vi har ju vår kära Roger Nilsson här idag igen. Jajamän. Och han har ju bombat oss med ett läskigt ämne, mycket läskigt ämne. Alla listor. Ja, lister, flera dokument. Det är ett maratonlopp i dokument nästan. Ni anar inte hur många listor det finns. Nej. Och vad har du läst alla, Bernt? Alla jag har fått. Det är många. Fan, du har läst alla? Det är många listor, okay. Marco. Många listor. Ja, det är många. Du ska inte överdriva. Det är många, men inte så många. Ja, det är flera än få. Men det här är ju ett projekt som Roger tyckte är roligt i Rogers lilla värld. Och i Rogers värld vill han prata om alla personer som har jobbat med Kiss och runt Kiss i olika sätt och sånt där. Olika bolag och grejer. Och då kom jag fram och sa till Roger att det här blir svårt att ta med i en podd. Det blir korvstoppning. Och vi har haft den här korvstoppningsmetoden förr. Vi blir lite sega. Så att nu har vi varit lite smarta för. Vi får se hur smarta vi är här nu. Och ja, du sitter och skrattar och så sitter säkert våra lyssnare också och skrattar åt oss här. För att jag kan ju säga så här att helgen innan hade vi på Destroyer-specialen här. Så säger jag till Niklas, jag har en timer på 45 minuter ska det här ta. Japp. Det var bara att glömma den timern. Så att jag fick stänga av den och manipulera den lite. Så vart det 45 minuter. Men det vart bra ändå. Men då har vi delat upp det här podden i flera olika minipoddar. Så kommer vi se hur vi släpper om Roger vill prata om någonting annat emellanåt. Eller om vi ska bomba med de här specialerna så han blir av med det här i sådana fall. Ska vi börja med Acoin Management, Roger? Ja, det kan vi göra. Jag kan ju berätta för lyssnarna och tittarna att när jag skickade över manus på det här så fick jag tillbaka, oj, det här blir tungt. Det känns så. Det känns tungt faktiskt. Många sidor blir det. Ja, men du gillar ju långa poddar, Bernt. Vad gnäller du? Ja, lite då. Jaha. Ja, men jag tror inte att det är någon som har gjort någon sån här genomgång i poddvariant förut i varje fall. Inte vad jag vet om. På alla gubbar? Ja, alla kissgubbar. Ja, precis. Gubbar och allt möjligt där runt. Det är ganska många vi ska prata om. Jaha, oj då. Ja, då är det väl bäst att vi sätter igång då. Vänta ett tag nu. Acoin, det är ett namn, en person. Eller? Ja, det vet vi inte ännu. Ja. Utåt sett är det kanske 100 personer. Och fy fan, det blir lång podd det här då. Nej, det tror jag inte. Men jag plockar fram lite information om Acoin Management i varje fall och typ vad de hade för roller i det bolaget. Ja. Jag har tagit fram information om eventuellt vad de har gjort innan de började där och lite kanske vad de har hållit på med efteråt när de har lämnat Acoin Management och Kiss-delen så att säga. När de har gått vidare i livet alltså? Ja, precis. Okay. Så att det var ju Bill Acoin då som grundade Acoin Management. Ja. Och det grundades ju 1973. Han var ju på tv-bolag innan. Varför grundade han det? Var det bara att han skulle starta eget då eller? Ja, han var ju tv-producent på CBS då för någon Flipside hette det väl programmet. Det hade varit ballt om det hette Flipcoin.
Det? Ja, flipcoin, det är ett magitrick kan jag ju säga det. Men... Jaha, alltså, det var inte helt fel ute. Nej, men han jobbade då på CBS då på det här programmet Flipside. Han fick väl en inbjudan till någon av klubbspelarna på Hotel Diplomat var det väl. Ja. Jag kommer inte ihåg om det var den andra eller första konserten, men någon av de två var det i varje fall. Han var den som nappade på det här utskicket som de hade gjort då. Ja. Gene hade ju satt ihop och skickat. Ja, Gene har ju pratat och vi gjorde. Och så säger han lite misströstad. Han var den som nappade på det. Wow, this brings back memories. I remember when I was shooting a television show called Flipside, and I kept getting notes every week. Probably written by Gene Simmons. They were handwritten, and they included backstage passes to see Kiss, whoever Kiss was. Well, after I finished shooting the 13 weeks of the show, I decided maybe I'd have more fun in the music business. So I decided to go see this group, Kiss. And one night, an advertising executive and myself traveled over to the Diplomat Hotel. Yes, the famous Diplomat, kind of a rundown hotel. We worked our way around the holes and sat down in the front row. Well, this was different, all right. Kiss came out. They had black jeans on, a few studs, had some firelights, and some smoke. They used smoke even then. Well, we listened to this group called Kiss with their partial makeup. They didn't have all the makeup yet, but they had part of it. And said, well, this is certainly different. They are certainly performers. They definitely were performers. And next to me was a young girl screaming and hollering and telling me how great they were. They're wonderful. Oh, you've got to sign them. This group is great. They're my favorite. I found out later it was Peter's sister. But in any case, I left that night after speaking to Paul and Gene and told them we should get together in a week or so and discuss their career. A few days later, they came up to my office and we discussed what we could do. I said, why don't you give me a chance, at least give me 30 days. I'll see if I can get you a record deal and then we can decide whether we're going to stay together or not. They agreed. Men han var nog rätt person att nappa på det. Var det inte så att det var en person som nappade innan? Och sen var det någon utav Kiss-medlemmarnas nära familj som kräktes på den här tilltänkta människans sko. Eller något nu är du inne på det här, vad heter det? Provspelningen på Letang. Det var för ett skivkontrakt tror jag var. Och det var väl Peter Criss brorsa Joey som kräktes på var det inte Epic Records någonting sånt. Ja, men så han var någon sån här R&B han jobbade med att leta talanger i alla fall och han var ju så jävla full så att han kräkte sig på dojorna och Paul sprang omkring med en jävla hink med konfetti och hällde över huvudet på honom också där. Ja, det var inte bra om han hade kräkt så fastnade det. Var hinkens innehåll bara konfetti? Konfetti. Bara konfetti. Men han hade ju fått kräkt på sig så det fastnar ju på honom ändå. Ja, han hade tydligen gått därifrån. Han hörde aldrig av sig något mer efter det. Nej, jag tänkte jag ska inte ha några clowner. Nej. Stackarna. Men Bill Aucoin där då? Men så han satte ju upp det här bolaget då för att han var ju då huvudmanager också. Och det kommer jag gå igenom i ett annat program exakt alla manager också. Som har varit ända från Wicked Lester fram till nu. Så jag tänkte vi tar den biten när vi kommer till managerdelen. Han fick ju sparken sen ifrån Kiss. The breakup with Bill Aucoin. Could you tell me the story why you fired him? Basically, it was just we felt that towards the end, before the breakup with Bill, he wasn't as involved with Kiss as he was originally. He was, working with Billy Idol, and he was, he had 2 or 3 other acts he was working with, a group called Stars and Piper, and although we were paying, he wasn't making any money off them. We were basically paying his bills. We were the only group that he was making money off of, and we felt that, since he was making his livelihood we were supporting him with the money that his percentage that he was getting off from Kiss. We felt we deserved more time from him, and we didn't get it. So
mean, that was one of the main reasons. Och då lämnar ju han Acoin Management. Men han fortsatte ju då med något annat bolag. Så han bildade ju något nytt managementfirma som heter Acoin Globe Entertainment istället. Är det bolaget som våra vänner i Finland, Lordi, fick som arbetsgivare? Det ska jag ha osagt, för det har jag inte fått fram någon information. Jag har faktiskt inte tittat exakt på vilka band han hade vid det läget. Men det är inte helt omöjligt att det är så. Finns det företaget fortfarande? Nej, han gick ju bort så jag vet inte. Jag det är ingen sånt. För hans Facebook-sida eller den sidan som de använder, den är ju där och hyllar Acoin lite då och då. Ja. Det verkar finnas. Är det någon person själv som bara hyllar då, eller är det någon bakom? Nej, det beror ju på hur de har sidan. Om det går att alla kan skriva inlägg så kan det kan det väl vara också sånt här. Men vad hände då med Acoin Management? Det är inte så att han gjorde om företaget som fanns. Nej, det gick i graven. Ja, det gick bara i graven då. Ja. Bernt ville sticka in någonting, tror jag. Ja, nej, det var två saker jag tänkte på nu. Ja. Dels den här Lordi-historien. Det finns en liten otäck historia i det här. Och det var att någonstans där så var jag lite nyfiken på Acoin. Jag hade börjat fundera till och från det här med böcker och skriva eller någonting sånt. Och så tänkte jag att jag undrar om man kan få Acoin att bekräfta vad som hände i Oslo 1980. Så jag började kolla, fanns han kvar överhuvudtaget? Och i så fall, vad gjorde han? Och det var då jag egentligen snubblade över att han var en gun for hire. Han kostade $10,000 per dag. Ett dygn, per dygn. Oj. Och då var han en fullservice managementfirma. Det var bara att slänga åt honom allting, han fixade. Och där så snubblade jag på att Lordi hade honom. Sen var det troligen inte som den här... Men vilket år var det? Var det 96 han gick bort? Det var i alla fall... Nej, han gick bort 28 juni 2010. Ja, 2010, för han var ju i Sverige där innan också. Lordi vann 2006. Jag skulle säga att det här någonstans i slutet på 2008, början på 2009. Alltså... eller snarare... Men då ligger ju de i sådana fall på Acoin Global Entertainment. Ja. Ja, okej. Ja. Och då är det kanske en historia för en annan podd. Ja. Men då finns det ju de som driver det företaget i sådana fall fortfarande då. Om Lordi ska finnas kvar där. Ja, men de har inte... De hade Acoin som sitt management en kort tid. Okej. Jag känner igen det här också, det du berättar nu. Okay. För det var lite coolt att de var på samma managementbolag som Kiss hade varit på. Jaha, då var det coolt och då köpte du. Ja, absolut. Så det var vi Kiss-nördar. Ni vet väl en kuriosa om, vad heter de? Lordi. Det sa vi nog i en annan podd, att de spelade in någon Paul Stanley och Jean Beauvoir-låt för några år sedan. Ja, det sa du. Ja, precis. Ja. Den tyckte du var bra. Ja. Ja, det sa du också i podden. Ja, men den är skriven 86 i varje fall. Ja. Ska vi gå vidare med nästa, eller har vi något mer att säga om Bill Acoin? Nej, det är väl mer att det var ju tur att han startade där och att han såg en vision i att gå dit. Men tänker man efter så var han väl en rätt så typisk så här som såg saker som inte andra såg riktigt, tycker jag. Och det har han väl varit sen vet vi inte om det var en lyckoträff med Kiss, att det hade kanske slagit i alla fall på grund av Jeans och Pauls envishet. Det vet vi inte. Det är en if så här. Men tittar man analysmässigt, alltså för mig är ju egentligen Kiss, när de kom 73-74, så är det egentligen
7 personer som får det här att funka. Det är Gene, Paul, Ace och Peter, du har Bill Aucoin, Sean Delaney och sen Nile Bogart. Ja, de där 7 personerna, hade de inte suttit ihop så hade det här aldrig blivit så här stort som det blev, vad jag tror. Eller vad säger Bernt? Det som, om jag säger så här, det som man tycker i det hela, det är ju ändå att man får säga att han har ju trott på det han har signat, eftersom han låter guldkortet gå. Det är ju känt att de levde på hans guldkort där. Absolut. Rätt så länge. och sen kan man väl säga att Paul Stanley gjorde den här senaste intervjun, så säger han faktiskt klart och tydligt, utan Bill Aucoin så hade vi nog inte slagit igenom. Nej. Och inte existerat ens en gång. Om inte haft den mannen som trodde på oss så mycket som han gjorde. Och han säger ju det, att han är ju evigt tacksam. En annan sak som jag undrar innan du fortsätter med de anställda där. Och så, var han en 100% ägare utav företaget, eller finns det delägare i företaget? Det finns... Nej, det är han som är ägaren. De andra är ju anställda som jag har förstått det här. Ja, det är ingen som köpte in sig någonting överhuvudtaget. Nej, inte vad jag har fått fram i varje fall. Men vi glömmer en person som var viktig också. Det gjorde ni en podd om för... Jag vet inte hur länge sedan det var, men han Larry Legaspi. Ja, just det. Ja. Han var ju, som jag förstår, inte anställd på Aucoin Management, utan de hyrde in hans tjänster. Ja, efter att ha varit och tittat på en lite annorlunda klubb och kommit fram till att det här är ju kläder Kiss ska ha. Precis. Ja, så att, och det måste jag säga, det är första gången vår podd har fått hat. Va? Ja, det är faktiskt. När vi har gjort avsnitt där, och det har jag plockat bort och portförbjudit. Han tyckte att vi ska inte prata om homosexuella och prata Kiss homosexuella. Fast det handlade ju mer om att det var den kulturen som tog Kiss dit de skulle. Ja, han tog inspirationen därifrån. Ja. Och sen får man ju titta också på det, om man ska vara sån, att många personer som hade visioner var homosexuella runt Kiss närhet där. Sen om sen med ryktet säger att Bill Aucoin håller på med små pojkar och allt det här, och det gick lite väl långt ibland och sånt här, och andra personer runt omkring. Men utan deras visioner och tankar så hade det nog inte blivit så stort. Sen måste man ju skilja på pedofili och homosexualitet. Ja, det är olika saker. Det vill jag bara säga. Ja, det är helt olika saker. Det var inte så att jag jämförde dem där, men... Larry, han jobbar väl med, vad heter hon, Patti LaBelle, tror jag. Ja, Patti LaBelle och sen andra artister också. Och sen den här konstiga reggae-artisten, kommer du ihåg den, Bernt? Du visste vad det var för någonting i alla fall. Och han hade extremt konstiga kläder. Han hade precis som Patti LaBelle hade ju Ace kostym egentligen på sig innan Ace hade det. Så det är lite komiskt. Och sen den här reggae-gubben hade ju boots. Fast Kiss hade ju stora boots, men... Du får göra så här, Marco. Du får spola tillbaka i det här avsnittet och så tar du in det andra avsnittet som vi pratar om. Nej, det ska vi inte. Det finns en hänvisning här nu som man kan titta på. Eller på den sidan finns det en hänvisning. Ja. Där. Så kan man titta på det avsnittet. Så det är en viktig person. Så får man full insyn vad det handlar om. Ja. Men han var aldrig anställd. Han var aldrig anställd som de andra. Det sitter vi och förklarar i det programmet. Att han var ju den... Jag vet inte vad de har för roller när det gäller kläddesign. Men han var så här den kreativa punkten som sa vad som skulle komma. Och hur det skulle se ut. Och sen gjorde de andra var sömmerskor och verkställde det hela. Men det är hans idé. Precis. Och han är ju känd för de här jävla korvarna som man ser på Ace framförallt. Patti LaBelle-korvarna. Ja, och vill man se tidigt Legaspi så är det ju 74-dräkten som Ace har på baksidan av skivat. Det här, han ska gå och sova, han har nattlinde på sig. Ja, du menar silverkondomen. Japp, det är en Legaspi-grej. Tittar man på det så
Det finns ingen annan som har någonting sånt. Det är bara han, och han har fått en provdräkt att prova. Jag la väl upp någon bild på någon annan provdräkt han gjorde. Ja, och den är för den med någon jävla dick som hänger ner så här. Eller om det var svans. Nej, den skulle hänga. Nej, det var fruktansvärt. De behöll ju ändå trekanten här uppe sen. Ja, den är ju med i bandet på något sätt och kommer där. Men den här svansen, den försvann. Och sen att han skulle vara helt i silver, det nej. Jag tyckte den var nej, det var inte bra. Nej, det var inte bra. Nej. Men vänta. Nej. Jag tror jag får en vision. Det finns en väldigt välkänd artist som bor i Gävle. Som går omkring i såna här kläder. Fast han är ju mera färgstarka. Fast det är inte pyjamas han går omkring med. Nej, men tänk att sminka honom som är Ace. Och sen hänger man på honom med sån här grej. Ska vi gå vidare? För det är liksom 8 gubbar kvar på det här bolaget. Vi går vidare. Fast då kommer vi till en kvinna istället. Joyce Trabulus, tror jag hon uttalas. Joyce Bogart Trabulus. Precis. Och hon var ju då gift med Nile Bogart. De träffades via det här kisseriet och så gifte de sig. Och hon var ju då vicepresident för Acoin Management och senare även president. Jag vet inte vad Acoin gjorde då alltså, när hon var president. Han kan ju ha varit ägare och så har de satt henne för att han har fått upp med annat. Han kanske bara var ren manager också, det kan vara så också. Det här med amerikanska titlar, herrejävlar. Alla är ju direktörer. Vi har ju en president, men hon är ju vicepresident. Precis. Så att det är ju bara den här som sitter där bredvid. Och vi vet ju enligt amerikanska val att sådana här vicekandidater, de behöver ju inte ha alla hästar hemma. Nej, det har du väl sett på valen, de har aldrig hästarna hemma. Vilket parti den tillhör så har de aldrig hästarna hemma. J.D. Vance? Ja. Nej. Men om ni tittar på hon Joyce här. Hon var ju med på alla möten. Och när Kiss höll på att snacka om att de ville lämna Casablanca, för de fick inga pengar för sina skivor, då sprang hon hem till sin gubbe och berättade det direkt, att de är på väg att lämna, då hostade han upp massa pengar då för att... Ja, men det är ju bra, det är ju så det ska funka. Det är ju jättebra. Ja. Men du har ju skrivit att hon hade ryckroll i marknadsföring av företagets artister. Precis. Men hon har väl inte skött den kreativa biten. Hon har väl köpt med den här att man köper annonsplatser och budgeterar för ekonomin och sånt där, kan jag tänka mig. Ja, jag vet inte om det var hon som beställde alla de här reklamlapparna som skulle upp i Rolling Stone. Marknadsföring och PR, public relation. Då är det man oftast ansvarig för kulpåsen. Precis. Hur kulorna ska fördelas. Att Bernt får bara några stenkulor medan Roger får några dankar istället. Så att det är intressantare program från Roger. Och du får bara stenkulor för du har bara Vinnie Vincent där ändå. Så att man fördelas så. Jag har jobbat med sådär public relation. De kan vara lite jobbiga. Håller hårt i påsen och sånt där. Power management, my ass. Men innan Acoin så har du skrivit här också att hon har jobbat med PR. Ja. Och då var det på Casablanca Records. Men du har någonting om att hon har jobbat innan det? Nej, det gick inte att hitta så mycket. Nej. Jag hittade lite grann efteråt då, för att hon fortsatte ju då inom musikindustrin och media. Hon hade ju liksom roller på andra skivbolag och marknadsföretag och såna här saker. Så hon var ju kvar i branschen ett tag. Jag vet inte exakt när hon la ner den rollen överhuvudtaget. Men hon hade ju rätt så bra CV om man säger så. Ja, absolut. I alla fall med Kiss och Casablanca. Om du tänker, hon hade Donna Summer. Vad hade vi mer där? Kiss, Village People. Lips Incorporate, Funky Town. Ja, det var ju mycket artister hon lyckades se till att de fick slott där de skulle få. Och ett gäng filmmusik också.
Ja, det hade de. Men de hade ju den här värdelösa diskoskivan och satsade hur mycket pengar på det. Vad hette den? De sålde ju en massa värdelösa diskoskivor också. Men vad hette den där svarta skivan? Hette den Freaky Friday Part eller? Jag vet vad du tänker på. Det är en jag vet i alla fall att mina vänner, det var någon vän som hade köpt och han, den är skitbra. Och så kom han spel. Det var ju så här hopplösa artister som inte hade blivit stora, vissa av dem. Och man hörde aldrig mer om dem. Alltså paketeringen på den. Den var snygg. Ja. Var inte det en dubbel-LP? Trippel. Det var var det en trippel till och med? Dubbel och en maxi-singel dessutom. Ja, var det så mycket? Och jag för mig att i någon av våra poddar så har vi pratat om att när de gav ut den här, då höll Casablanca på liksom och den såg ju till att pengaflödet inte hamnade hos Kiss och Kiss fick betala den. Ja. Jag hade ju tänkt att ta upp den här delen när vi snackar om Casablanca, men det är Thank God It's Friday. Det var en disco-komedi från 78. Ja. Jag hade den i ett annat dokument som jag plockade fram nu. Jag vill bara säga en sak. Det finns 2 skäl till varför man ska se den filmen. 1. Jeff Goldblum. Ja, så var det en film det där? Ja. Jeff Goldblum är med och spelar discoägaren. Ja, men det har jag sett på YouTube. Den finns på YouTube att se. Och jag tittade en liten stund och kom fram till att det här var en skitdålig film. Och sen... den förstår jag att den gick dåligt. För den var inte bra. Thank God it's Friday. Everyone's favorite night when the calmest thing happening is on the dance floor. I'm out with an old maid. I'm not looking for action. What I want is a nice girl. Would you like to dance? Maybe it was fate. Maybe it was just Friday. But it was a night none of them will ever forget. Thank God it's Friday. Rated PG. Now playing at a theater near you. Consult newspaper for showtimes. Och sen så har vi Donna Summer som, jag vet inte om hon debuterar som skådespelerska, men det hämtar henne tid. Stackars henne. Ja. När kom den filmen ut? Var det 78? 78. Ja. Och det här är ju precis när Kiss ska vila lite. Ja, för det är Donna Summer med på den och det är Commodores, Love and Kisses och Sunshine. Ja, det finns massor. Commodores var med på den också. Ja. Med Lionel Richie då måste det ha varit med Lionel Richie, va? För han var ju med där i början med sin häftiga mikrofonfrilla. Ja. Och stora mustascher han hade så. Men pojkar, jag måste få skryta lite. Den gick på bio in i Stockholm. Och du var där och tittade? En hel vecka gick den på stor duk. Jag har sett den. Jag vet inte om det här är skämsfaktor eller om jag ska få medalj. Jag såg den 5 gånger på en vecka. Det är ni. Oj. Ibland slår du med häpnad. Vad gjorde du med din ungdom egentligen? Ja, jag såg Thank God It's Friday 5 gånger. Vad var kvinnorna och festandet och allt det här? Det var på bio. Det var på bio. Herregud. Men när vi kommer till Casablanca Records så ska jag gå igenom då går ännu du mer. Jag kan dra lite snabbt. De körde ju även Midnight Express och Flashdance också. Okej. Ja, där fick de in en krona. Då fick de in pengar. Ja. Jag vet inte liksom. Fanns det något mer att säga om Joyce? Nej, det var ju bara att hon giftes ju med Nile Bogart då, alltså presidenten för Casablanca Records. Men hon var nog duktig på sitt jobb eftersom hon ändå fortsatte att jobba vidare med alltihopa och sånt här. Jag ser att hon dog 2010 tyvärr så att det... Nej. Jo, 13 februari. Ja, hon gick bort rätt så ung så hon var inte så gammal. Och man är född 47 så att det är lite tråkigt. Ja. Så. Sen kan vi hoppa till Howard Marks då. Det var ju han som sen skapade Glickman Marks bolag. Och han var ju PR-expert och marknadsföringskonsulent. Och han hjälpte till att bygga upp Kiss varumärke och deras visuella identitet. Så jag tänkte vi tar honom när vi kommer till Glickman Marks istället. Men att han byggde upp det var väl också att som en PR-expert och marknadsföringskonsult så betyder det att han har koll på varumärkesintrång och sånt här. Ja.
Han hade ju en bakgrund som inom PR och marknadsföring. Eftersom han jobbade med varumärke och sånt här. Och deras visuella. Då är det mycket att han sitter och tittar om han ska kolla med piratbolagen. Vilka han ska titta och sånt här. T-shirt som trycks ut att vi tjänar pengar och sånt här. Piratkiss. Ja, för Glickman och Marx fick väl dojan där 88 tror jag. Ja, men då var det ju inte andra orsaker då. Det fanns ju inga pengar. Nej, så att det hade ju gått åt helskott alltihopa där. Okej. Men han skapade ju då ett bolag som hette efteråt Howard Marks Advertising, och det blev ett framgångsrikt marknadsföringsföretag. Jag vet inte exakt vad han jobbade med där. Om det är inom musikbranschen eller något annat. Han var ju den som höll hårt i pengarna i alla fall, och han ägde. Och för att du har ju han som har gjort, vad heter han som gjort så mycket skivomslag och jobbat med det visuella? Dennis Wollock. Ja, Dennis Wollock. Han var ju på det. Han har själv sagt att han var där, och det vart ju, han berättar ju på Crazy Nights-grejen där att det var lite otäck hela den här härvan som vart där när de fick gå, och Kiss vill inte ha med det här managerbolaget att göra. Och han satt ju på 2 stolar, för han gillade ju bandet och alltihopa, så att jag lägger en länk här så att ni hittar den, för det är en kille i New York tror jag som har gjort de här serien om varje omslag. Han heter Claudio Bergamin. Ja, de är bra tycker jag, och han får honom att berätta, och jag för mig, var han inte från Polen eller var han från Tjeckien? Oj, det framgår inte här. För att han beter sig som en fan, han röker ju som fan. Ja, och det gör han i YouTube-kanalen också. Ja. Sitter där och röker. För jag tittar just nu, det är 16 program om olika Kiss-omslag. Ja, det är 16 program. Alla som han har varit inblandade i, och det är väldigt intressant. Det är en väldigt bra podd tycker jag. Mycket bra. Ja, jag gillar den också. Jag har sett allihopa så att... Så att det är intressant att höra. Men han sa att det var otäckt, och han tyckte inte om riktigt Howard Marks sätt att göra det där på heller. Det var inte snyggt och sånt här. Ja, men han kan vi lämna hädan då. Ja, men vi söker upp honom och titta på dem där. Det är ett tips i varje fall. Så, då lämnar vi Howard Marks och går till Chris Lent då. Ja, han har gjort böcker och allt möjligt, det vet vi. Precis, och han kom ju in då som finanschef och ekonomisk rådgivare. Det var 76 tror jag. Han åkte med på Rock'n'Roll. Det kan ha varit på Destroyer-turnén i USA, eller så var det Rock'n'Roll. Någon av dem startade hans karriär. Ja. Men om man kom dit och skulle göra stabilitet i deras ekonomi och sånt här, då måste han ju sett det här tråkiga. Att pengarna går någon annanstans. Ja, men han skrev väl det i boken också. Att jag läste det här 84 kapitlet om Animalize-skivan där. När vi skulle göra Animalize special. Det såg ju inte bra ut då heller. Ekonomiskt, han sa det, att det var väldigt mycket vända hit och dit och för att få ihop det. Och det skulle inte kosta allt för mycket heller, för att det är som sagt, det hade gått pengar till konstiga saker. Ja, men alltså när de skulle köra sin Dynasty-turné 79 så spred de ju pengar att ta helskotta runt omkring sig. Det hade ju gått bra. Ja, jo, visst. Man hade sålt fruktansvärt mycket soloskivor. Men det är ju bara att konstatera, hela deras förmögenhet har ju de fått efter reunion och framåt. Ja, det kan man säga. Ja. Det är då man har byggt upp kassavalvet. Precis. Men om vi pratar om Dynasty-turnén, är det inte som så att under de här åren så levde som filmstjärnor men fick inte direkt in kulor som filmstjärnor? Nej, och den turnén kostade väl rätt så mycket att göra också. Den produktionen var ju inte billig. Sen får ju de vara glada att de inte hade lasereffekter och... De tog ju fram lasereffekterna. Ja, men och fan vad dumt att lägga pengar på det. Men inte... Och vad var det, Tiger eller vad det skulle komma där och... de skulle ju ha en hel nöjespark utanför på parkeringen.
Tills de kom på, vart ska vi parkera någonstans? Ja, men det är så här typiskt. Men vad hade Chris Lent, han var ju ekonomisk rådgivare, vad tyckte han om de där mötena? Stängde han bara av öronen och lyssnade inte? Och så kommer han med det här, det finns inga pengar för det där. Nej, men han försökte säkerställa deras ekonomi hela tiden. Men då måste han ju informera dem hela tiden att det finns inga pengar för det. Men tror du att de lyssnade? De var ju... Jag tror han satt tyst på de där mötena och sa inget. Det kom bara så här PM sen efter. Finns inga pengar, finns inga pengar, finns inga pengar. Så var det slut med det. Och så kanske man inte läser så de här små PM:en heller. Det kan ju vara väldigt enkelt. Men jag ser att du har skrivit, han gjorde inte någonting efter Aucoin. Nej, han skrev i sin bok där. Det är en av de bästa Kiss-böckerna. Ja, den är bra. Nu har jag den också. Jag har den där. I pappersformat alltså? Ja, jag har den som pdf, amerikansk utgåva och som bonus en japansk utgåva. Har du läst den japanska? Ja, jag försökte men jag gav upp. Med Google översätt, det går inte. Nej, men har man inte läst den boken så ska man skaffa den boken, för man får väldigt mycket information där. Ja, den är värd varenda öre. Ja, för det är helt galna saker som står i den där boken. Ja, men där får du ju veta den här sanningen bakom Paul och Jeans uttalanden. Så kommer fakta här. Ja. En tråkig ekonom som är så tråkiga som de är. De har grå kostym, så har den här jävla bandyväskan som de har med sig. Ja. Portföljen där. Och de stor cigarr. Ja, och så är tråkiga och skriver tråkigt. Men boken han har gjort det fruktansvärt bra, tycker jag. Ja. Och berätta på ett väldigt bra sätt ekonomi också. Så det är inte krångligt. Det är inte så att, fast den är på engelska, så det är inte så att man, vad är det här för något, vad är det här? Det är rätt så enkelt. Fast jag tycker inte han är så kritisk mot Gene och Paul i boken heller. Det nej. Bara det här att han håller sig till fakta helt enkelt. Ja, och sen det här att man kan väl tydliga råda att artister och de personer kanske inte alltid förstår vad ekonomi är. Nej, precis. Att det finns budget där. Ja. Jag har lite klagomål på den där boken. Men bara lite. Aha. Det är nämligen så här att när jag skulle läsa på inför Uleåborg-konserten när vi gjorde Winnie-specialen, den allra första Winnie-specialen som vi gjorde för 1000 år sedan, så tänkte jag det att eftersom Chris Lent och just det här resonemanget att han hade koll, så tänkte jag det att han måste ha sagt någonting om Uleåborg. Och mycket riktigt, det hade han. Han berättade att på hotellet så fanns det en bastu i källaren. Ja, det gjorde du inte. Jo, eller det vet jag inte. Jag var inte där. Jag var inte i bastun med Winnie, bara så att ni vet. Vad hade du förväntat dig för information du skulle höra där? Ja, men du ville veta att det där var en idiotresa man hade gjort till Uleåborg och han var sur. Och... Ja, men alltså... Hela den här historien, och ni som har hört den här historien har hört den. Men jag står ihop med pojkarna Kiss och deras folk runt omkring i Helsingfors. Och då säger Kiss turnéledare till, det var Helix, Helix turnéledare, men då syns vi i Uleåborg i övermorgon. Och turnéledaren för Helix säger, nej, det gör vi inte. Nej, just det. Vi ska åka hem nu. Ja. Nej. Ni har en konsert i Uleåborg. Ja, men vi har Apex-biljetter. De går inte att boka om. Så att, sorry. Men en fråga bara. Träffade du Chris Lent i Uleåborg? Nej, det gjorde jag inte. Jag träffade Gene Simmons och Vinnie Vincent. Det var... Men kanske kan inte Chris Lent ha varit runt omkring utan att du visste om att... Jo. Men just det här, det enda som han hade berättat om Uleåborg, det var att hotellet hade en bastukälla. Tänk om du hade gått ner dit och hade du haft ett samtal med honom. Ja. För jag träffade honom 87 när Gene och Paul var här för reklam för Crazy Nights. Då var ju Chris Lent med. Och jag har bild där jag fotat Paul med Chris Lent bakom. Men jag hade inte en aning om vem det var då. Så jag pratade aldrig med honom. Det har jag upptäckt sen senare. Bara, vänta, vad fan gör Chris Lent på den här bilden? Ja, du ser. Men det är ju det här att
Man har inte haft någon aning om riktigt person. Det här skulle man ju haft information om då. Så ja, men det hade lättare. Vi ju inte. Vi hade ju ingen info alls. Nej, men då skulle man ha haft det. Ja. Det var Chris Lent och han var nog viktig på många sätt och han gjorde en bra bok också. Ja. Och han var ju Jo, det var en bra bok. Finanschef och ekonomisk rådgivare. Det är lite roligt där. Finanschef, det är jag som håller hand om finanser. Och så är man ekonomisk rådgivare samtidigt. Ja, och sen ska han säkerställa ekonomins stabilitet också. Ni får inte bränna pengar här nu, för då kommer det gå åt riktigt. Ja, det är inte lätt det där jobbet. Det där. Okej. Okay. Ja. Då hoppar vi till nästa då. Det är den här personen George Suit. Suit, okej. Usch, säger Bernt. Varför då? Det finns historier som har att göra med när han var ju manager för Ace Frehley under en period. Precis. Och jag har fått rapporter från personer som jag känner väldigt väl om att Suit var kanske inte den allra finaste av alla människor. Och jag vill helst inte gå in på det, och samtidigt skulle jag inte ha sagt någonting heller. Så det var men nu har du ju öppnat det. Vad var det han gjorde då? Var han elak eller gjorde han sån här amerikanska rapparen att han... Låt mig säga att han var inte en god människa helt enkelt. Men vad gjorde han då? Otäcka saker. Men okay. En fråga, var det inte han som var manager åt Ace och Peter på Reunion? Ja. Var inte han manager även åt Winnie Vincent en period? Vill jag varken bekräfta eller dementera. Nej, jag bara... Det är kanske därför har satt sina spår på Winnie då. Men som sagt, i och med dels... Det är väldigt spännande att han då var manager både åt Ace och Peter. Och så samtidigt så såg han till att den ena fick mycket mer lön än vad den andra fick för spelningarna. Redan där tycker jag att det känns lite sådär... Nej, för att den andra var mer värd än vad den andra var. Det var väl inget konstigt med det. Så är det ju... Ja. Jo, men den ena var väl inte så förtjust i det heller. Nej, det kan jag ju förstå att den inte tyckte att det var så roligt. Men nu är det ju så att är man bättre än den andra så tjänar man bättre än den andra. Men sen efter eller in. Ja. Men vad fan, han har även varit manager åt dem när de har varit solartister. Ja, det har han skrivit här. Men han var ju road manager och logistisk koordinator. Alltså bokade alla lastbilar och transporter och allt. Ja. Det var han som hade bokat de här biljetterna då. Nej, det kanske inte... Nej, till Nej, inte till när de var upp 83 i Uleåborg, för då var det redan... Då hade de redan för fått kicken. Det hade Helix själva fixat. Ja. Men då hade inte George bokat in Helix heller och sagt nej, ni följer inte med. De hade räknat med att Helix skulle dit upp, men ja. Okay. Jag vet i alla fall att 1980 så vill jag minnas så var George Suit den som jag och Anders pratade med inför olika grejer som vi gjorde. Var han elak mot dig då också? Eller? Nej. Han var bara amerikansk. Okej. Han var bara amerikansk. Nej, men, vad kryptisk du är. Nej, men du vill snacka säga ur skägget nu. Nej, du vill inte säga men det som var bra och det som han gjorde, det var precis som ni säger att han var väldigt bra att planera. Han frågade hur länge tänkte ni följa med på turnén? Behöver ni pass? Vad behöver ni för pass? Kan jag ordna det så kan jag Han låter ju jättesnäll. Ja. Nej, men hans logistik, inga problem. Perfekt. Det var den enda gången som det var strul, och om jag kommer ihåg rätt så var det här i Göteborg. Fast då kom jag ju så sent så jag behövde ju inte ens bry mig om det här. De hade problem, Anders och Heikki Harjo, att få sina pass. Därför att de blev inte insläppta på Skandinavium på insidan. Och det var inte Suits fel, utan det var ju logistiken i Göteborg där. Men det märkte inte du, för du var ju så
försenat. Hade ju bokat det fel eller så hade... Jag tror att du hade fastnat på en halv special någonstans egentligen. Jag tror jag vet vad Bernt är ute efter, för jag tror att han har berättat det här någon gång. Jaha, oj då. Gjorde han någon dum på dig, Bernt? Nej, men han gjorde någonting mot andra människor på eller för en annan människa, eller hur? Vem? Suit. Hämtade inte han människor till en annan person? Jaha, var det han såg till att vdn för företaget fick... Jag tror att vet vi. Var det inte så? Han såg till att underhållning kom till vd. Jag har ingen aning om vad ni pratar om just det. Ja, vi har löst det. Tack Roger, då löste det. Då var han inte en bra person. Usch, så får man inte göra. Det är bra, Bernt. Ja. Men han var duktig på att planera ändå. Eller var han det för att han... Ja. Nej, vi fick alltså alla pass och... Utom då Göteborg som liksom var... Men där var hände det väl något konstigt då i sådana fall? Nej, jag var ju inte där så jag vet ju inte vad som hände. Men överhuvudtaget, och han såg även till att vinnarna fick träffa sina idoler och hela den här biten. Var det han som fixade de här grejerna? Jag bad om det. Han fixade det. Okay. Ja, därför att han är ju han tillhör ju det där att han ska se till. Jo, men eftersom du har en tävling, hade du pratat med honom innan Kiss kom hit då, så det var färdigt allting? Alltså, okay. Man kan säga så här, att om jag kommer ihåg rätt nu, och nu finns det lite snurr i dagarna, för jag får inte riktigt ihop hela den här historien, men den gick i alla fall ut på att vi fick rätt att låta ett antal människor träffa Kiss. Och det var bråttom, jävligt bråttom. Men jag får inte riktigt ihop en grej, för jag vet att jag pratade först med Simmons innan. Och med honom kom vi överens om att fansen skulle få träffa Kiss. Och att de skulle få göra någonting för att få dem. Och sen vet jag att vi gick ut med ett meddelande till Kiss-medlemmarna. Jag är osäker nu på om det var på papper eller om det var på söndagstelefonsvararen. För jag har fått höra båda versionerna. Ja, men du gjorde det säkert på båda. Ja. Troligtvis. Och sen var det otroligt bråttom. Så att de skickade in de här. Och vad vi hade gjort innan dess. Och det här var tack vare ska vi se, basisten i Heavy Loads pappa som jobbade på ett bokbinderi i Uppsala. Så band vi böcker i 4 olika färger. Ni kan ju lista ut vad. Ja. Blå, röd, grön och lila. Kan ha varit så. Och så att respektive medlem fick då varsin bok med, och det var i första hand teckningar. Sen Elisabeth, hon som vann, och hon var jätteförtjust i Eric Carr. Hon hade skickat in en lerfigur. Den var svår att få in i boken, så att det löste vi på något annat sätt. Men så att liksom den logistiken, jag fattar inte riktigt hur vi fick ihop det där. Men det måste vi ha fått. Eftersom de fick så ni var där, ja. Precis. Ja. Det är lite svårt för dig det där, Bernt. Så att logistik, fy fan. Ja, du ska inte hålla på och jobba med det. Nej, George Stewart, han är bra på det. Ja. Nej, men okay. så att han, jag skulle vilja säga att han satte väl ribban för att, för när vi i alla fall träffade honom så sa det att, hur många medlemmar har ni? 700-800? Nej, men det går inte. Alla de kan ju inte träffa Kiss, det måste du förstå. Nej, det går inte. Det säger ju sig själv där. Ja, och så, nej. Då hade det varit magiskt om du hade lyckats fixa det, att alla fick komma. Jag kan tänka mig att du sa, men då blir de besvikna. Ja. Eriksdalshallen, det är ju en tredjedel av publiken som ska bakom scen liksom. Men det här är ju fortfarande under den här tiden som Kiss var farliga. Och små pojkar och små flickor fick ju inte gå och titta på Kiss, för de kunde ju bli uppätna eller någonting sånt. Och jag stod med flera föräldrar i foajén. Alltså det har du berättat om. Du skulle, oj, de var arga på dig. Ja. Men var Kiss farliga? Ja.
Ja, men herregud, kommer du inte ihåg har du inte sett när de pratar med personerna och intervjuar vad de tycker om We Are Satans People? Ja, det är ruggiga saker det där. Ruggiga saker. Det var någon som skrev skitroligt på Facebook. Gene såg ut som en folietomte. Ja, det är ju sant. Han var ju en folietomte. Så här chokladgubbe. Folietomten har slagit till liksom. Det var ju det här vänsterrörelsen med Studio S och vi fick ju inte se på Django, Motorsågsmassakern och allt sånt där. Nej, det var ju farligt allting. Ja, och ändå är vi så snälla nu för tiden. Kan inte någon göra ett gräv om Hem och skola under de här åren? Jag skulle vilja veta vilka som styrde och hur de kom fram till alla fiffiga grejer och... Det är så här människor som inte har mycket att göra. Nej. Så då blir det så. Det var Hem och skola och Sivert Öholm som sabbade allting för han var ju religiös och det är ju det där. Det är det här religionen alltid. De förstår inte humor. Ja, det var lite taskigt då att Anders Tengner får sitta där och ta skiten. Var det inte Hartvig som var inbjuden från början och tacka nej, så fick Anders hoppa in istället. Därför att Hartvig förstod vad det var för något. Ja, det är väl klart. Ja. Men Tengner tänkte så här, men det är en bra marknads, med en nystartad tidning, det här blir bra. Och jag förstår honom till punkt och pricka. All reklam är bra reklam. Ja, absolut. Och jag tror egentligen att det var bra för att vi som tittar på det där, vi var ju glada att få se de här bilderna på oss. Och så säger han, det kommer med sånt i tidning. Så går vi och köpte tidningen. Så att vill man se den biten så kan man titta då på Emil Örtmarks Okej, Rocket och är det Tiffany han har där också? Nej. Okej, Rocket, det är en till tidning. Vilken tidning är det? Är det Sussi? Sussi kanske, ja. Då kan man leta upp de här sidorna och så förstår ni allt det här brutala, hur det var. Och samtidigt kan man lyssna på den här nya podden om tidningen Okej. Precis. Som jag tyckte tyvärr saknade, precis som Emil Örtmark sa, massvis med faktafel. Antaganden och det var inte bra. Men den var rolig att höra och jag tyckte det var så roligt vad vi hörde vad hette han som var med hos oss? Holmgren. Jörgen. Ja, och han skulle direkt börja härma Hartvig. Så direkt, är han en bra imitatör av Hans Hartvig? Eller? Ja, det är han, för det kommer direkt så här. Herregud, det går inte att härma hans tyska. Det där är så och Hartvig, han är ju som han är, lite stel och berättar och har svårt att berätta. Sen tyckte jag väl att inte för att vara den och skryta, men vår intervju med Jörgen Holmstedt, eller den samtalet vi hade med honom, var mycket, mycket mer innehållsrik, och att de stackarna som var med där, Bernt och jag, vi hade mer fakta om Okej som stämde bättre överens med Okej, och vi frågasatte honom på mer grejer som det här med det skulle visas så mycket, det här sexuella biten. Och han påstod så här, nej, vi hade ingen aning om allt det. Bullshit, säger jag bara. Det var medvetet. Reportage efter reportage med det där. Ja, det är bara att höra på Hartvig så säger det ska vara lätt kalett. Okej, ja, då har vi fått svar på frågan. Ja, ska vi hoppa vidare då? Det var en lång del om George Orwell. Ja, men vi pratar lite om allt möjligt där. Men ja. Då kommer vi till Sean Delaney då. Ja, han är viktig. Ja, han var ju kreativ konsult och medproducent då på Kissplattor och soloplattorna, va? Och hans roll, teatraliskt hur Kiss skulle röra sig på scen, och det var ju ett vinnande koncept alltså. Jo. Men har Kiss gett honom, har Paul och Gene gett Sean Delaney ett större erkännande som de har gjort med Bill O'Coin? Inte som jag vet om. Han lärde ju dem hur de skulle föra sig på scen, och det skulle vara liksom enhetligt och allt det här. Och det grejen är att det som berättelsen som jag har fått är att de inte rörde sig, eller rörde de sig inte speciellt mycket. De rörde sig, men inte så synkroniserat. Så att det såg häftigt ut, om man säger så.
för att det här är ju under glampop-tiden. Och det som jag spontant tänker på, det var ju ett band som heter Mud. Eller Mud, som är i lera. De var britter och det var de som var mest häftiga när det gäller den här typen av synkroniserade rörelser och sånt där. Det går lätt att hitta vilken av deras grejer som helst. Plus att de hade så nära uniformer som man kunde komma. Alla hade enhetliga kläder, typ det som sen var dansbandens signum. Men Mud hade olika uniformer hela tiden. Så att ena dagen så var de gula, nästa dag blå eller röda eller vad det var. Men så att det här som ni pratar om nu med Delaney, det här var Mud i ett nötskal. Jag tror inte att om inte Delaney hade varit i Storbritannien innan och sett Mud och några andra band, så tror jag att han hade de här visionerna i sitt eget huvud, och Kiss var så pass lyhörda så de fattade att yes, vi kör. Men tror inte att han varit inspirerad av diskon också, för de började ju med sin synkronisering vid den tiden. Det är absolut mycket att bandet skulle uppträda som Supremes, Generous and the Supremes då, att det vart åt det hållet, det skulle vara koreografi. Ja. Och det tog ju disco mycket, och de såg ju Legaspis kläder på disco, så att jag är inte förvånad om de skulle ha sett mycket utav, jaha, men det kan se ut så här också, hur ska vi testa på rockband, för att det är inte många band som är så, som Kiss har så här moments. Nej. Där man ska stå, det ska vara Ace ska vara böjd och knäna, och sen kommer Paul och Gino och ska skaka, hela bandet står och skakar och sånt där. Deuce är en klassiker med gitarrerna liksom. Så att det är mycket så, och finns sånt hos andra band egentligen inom rocken? Ja, Mud. Ja, Mud, men annars är det ingen jävel som har tagit det. Nej, inte vad jag kommer ihåg så här alltså. Det enda är att på 80-talet var det populärt för band att stå med gitarrer och se ut som de ska skjuta ungefär folk så här i högtal. Men då får vi ju tänka samtidigt att de som kommer där kan ju ha blivit inspirerade utan någonting annat också. Det kan ju vara Kiss som är inspirationskällan till mycket, för att 80-talsbanden börjar ju mer med sådana grejer som Accept. De har ju mycket så här, det ska gitarrer upp och det ska dit och det ska sågas och fan vad de ska göra. Men jag tror Judas Priest hade det här på 80-talet också, vissa grejer med gitarrerna som de gjorde. Så att, och det vart ju väldigt mycket utstuderat när det kom till skivan. Jag tror att den heter Machine. Men det här kan ju vara alltså en inspiration från Kiss någon gång i tiden. Att man har sett att det funkar och det ser tufft. Sen som du säger, Judas Priest har ju haft, när du tittar på Defenders of the Fate-turnén, då finns ju de här klassiska videoserna. När Rob Halford kommer där och styr så här. De ser Riding for the Wind och så står de allihopa så här. Och han står och post. Han är ju kung på det där. Det tycker jag. Det är Judas på. Då är de bäst. Sen dalar de alla med hundkanter. Hur var det med motorcyklarna? Hur men bara komma på en sån grej att man ska brumma in och stå och gasa lite så här. Och sen sjunga om Hellbent for Leather. Vad menar man för det? Men Sean Delaney däremot. Som jag förstod är han lite svårt med sanningen. Hur menar du då sanningen? Ja, men han tog ju på sig äran för vissa saker som han inte var pappa till, om man säger så då. Jag kan inte komma på något specifikt nu, men det finns någon grej på YouTube när han är på något konvent där någonstans. Där han påstår vissa saker som, jag kommer inte ihåg exakt vad det är, men som omöjligt kan stämma liksom. Men han kanske börjar bli gammal då. Ja, han gick ju bort 2003. 2003. Var det utav sjukdom utan någonting, eller? Hade han fått någon tråkig sjukdom som han gick bort så tidigt? Jag tror att han fick den på A. Okej. HIV och sen vart. Okej. Vi misstänker det som
han gick bort så tidigt, där 2003 ändå. Ja, tidigt. Han är ju född 45 så att... Ja, men 2003, min mamma lever, hon är född 45. Det är 55, 56, 50, han var 58. Ja, det är ju ingenting. Nej. Det är vad jag är idag. Ja, det är vad jag också är idag. Tack för den, Roger. Vi har levt färdigt. men så att han var ju viktig och han har ju gjort musik själv också. Och sånt där. Jag har den. Men de är inte roliga. You've never seen the light till you've seen it shine on Sean Delaney. Nej, det säger alla att det är lite speciellt hit och dit och sånt där. Ja, det är den, men kom det 2 verkligen? Jag har en. Ja, vad heter den då? Jag har sett en skiva i alla fall. Heter den Highway någonting? Jag vet bara att det är tecknat omslag. Ja, jag har sett det här med tecknat omslag har jag sett. Men jag vet inte om det finns något mer med honom, så det vet jag inte. Men det var inte min typ av musik, men Bernt har säkert alla pressningar utav den. Jag har en amerikansk pressning. Nej, jag tror du ska ta fram den. Utan en konstighet så råkar jag ha den här. Ja, okej. Men han var viktig. Det var han. Och det var ju han som var tillsammans med Bill O'Coin på de här hemliga klubbarna. Ja. De var väl ihop ett tag de där 2, tror jag. Bill O'Coin och han. Ja, det var de också. Ja, det var det. Det stämmer. Det var synd att han inte hann att få ut någon bok. Ja, just det. Han har inte gjort någon bok. Nej, det hade kunnat blivit... Men hade den blivit bra eftersom du frågasatte hans minne här nu och det här att han sa saker som inte riktigt stämde? Jo, men jag tror att vi skulle kunna fått reda på massa saker som hur de tänkte i början. Inte att han tar åt sig äran, men hur de tänkte och varför de gjorde på det sättet. Inspirationer... Ja, nu vet vi att det är från MAD, men jag menar rent generellt att det hade kunnat... Inte fakta, men någon förklaring i alla fall. Det hade varit intressant. Jo, det håller jag med. Det kan jag hålla med. Nu kommer en person som jag inte tror hade med Kiss att göra så mycket egentligen. Ja. Nej, men han jobbade på Acoin Management. Det är Gary Griffith. Han var egentligen artistutvecklare och talangscout på Acoin Management. Var det han som hittade Angel? Och Stars. Ja, det kan det nog ha varit. Stars. Det är grejer det. Alltså hittade han Stars också? Det är ett otroligt underskattat band, det kan jag bara säga. Jaha, det säger de om alla band jag aldrig hört talas om. Det är alltid att det är ett underskattat band. Och det beror ju på att inte du har hört det och jag älskar bandet. Jag kan ju inte tro på allt det där, Bernt. Jag kan gå och hämta en skiva eller 2. Nej, du ska inte sätta dig ner där. Ska du ha skivor så ska du ha förberett det innan. Nej, det är fan man gör. Man slåss på Men han Gary, han hade jobbat med typ samma saker innan han kom till Casablanca och han fortsatte ju sen efter också. Men han har inte haft jättemycket med Kiss karriär att göra. När han skulle utveckla de här banden så Stars och
Angel och det är de som Bernt pratar om här nu. Ja. Som skulle bli stora. Men vänta ett tag här nu. Sitter jag och pratar goja. Stars ligger på Capitol. Så att om han var talangscout för Casablanca. Ja, du satt och ljög här nu. Ja. Aj. Fy mig. Tänk på våra lyssnare här. Ja. Men det kan ju faktiskt ha varit så att de var aktuella för Casablanca, men att han tyckte att Stars har ingen talang och då fick Capitol dem istället. Ja, det kan ju vara bara för att Akoy Management finns ju kanske inte de är knutna med alla artister till Casablanca Records. Det kan ju vara dealer med andra som ger bättre betalt eller sådana saker, man vet inte. Vi lånar ut honom som man gör inom fotboll. För de hade väl de här Piper också, tror jag. Piper Capital. Piper. De låg också på Akoy Management. Aha. Var det ett band eller skivbolag? De var väl förband till Kiss Rock'n'Roll Over-turnén, va? Eller var det Love Gun-turnén? Någon av de två så var de i förband. 76-77 någonstans. Och Kiss har alltid haft bra förband, men vad är det här för förband? Piper. De heter Piper. Aldrig hört talas om. Ja, det får du gå lyssna. Vad hittar ni alla dessa konstiga band? I min skivhylla står de. Ja, enda anledningen till att jag vet det är för att de var förband till Kiss. Jag trodde du skulle säga att jag var ett hemma hos Bernt. Nej, jag har inte lyssnat på dem medvetet någon gång i varje fall. Ja. Har du den skivan, Bernt? Ja. Ja, det är kanske dags att göra ett hemmabesök hos dig och göra en podd om konstiga skivor du har i din samling. Bernt tipsar. Jag har en skiva med Black and Blue också. Gör ett avsnitt när Kiss inte får vara med. Ja, det är two-timer där. Ja. Men nu kommer vi till en person som har varit med. Larry Harris. Ja. Han var ju också vicepresident under en period för Casablanca Records. Och han hade ju då också en nyckelroll för marknadsföring och lansering av Kiss och andra artister. Men då jobbade han ju tillsammans med både Howard Marks och Joyce i sådana fall. Precis. Och han släppte inte han en bok här för några år sedan. Inside Casablanca tror jag den hette. Jo, det är hans bok. Det står där här. Ja, det stämmer. Den har jag missat. Men är det han som har då gått in och claimat alla dessa jävla videosar för Hotter than Hell-reklamen? För där stod det Reed Casablanca. Men han har väl ingen rättighet till den? Men det finns en till... Vänta, nu. Det finns en till Casablanca-bok. Och som av en tillfällighet så finns det en farbror som heter Kurt. Jaha, det är din Kurt där igen, din favorit. Ja. Vi får se hur det gick för marknadsföringen när jag ska använda den Hotter than Hell-annonsen i vår marknadsföring, hur det går för den där då. Jag ska se vad den där boken blir det, Marco. Då får han en pinne i röven. Men Larry Harris där, men han var ju rätt så viktig
Ja, Marco, pinnen, blir den innan jag får intervjua honom eller efter? Ja, det får du göra precis innan. Den heter En Party Every Day. Det är det är den jag tänkte på. Of Casablanca Records. Det är Larry Harris. Och sen är det ju faktiskt som Bernt säger, Kurtan och Jeff har varit med där också. Jaha, han har varit med i den boken. Det är sant, det är den boken. Ja. De har lagt ut mycket videos där de helt plötsligt claimar massvis med videos att det är deras. Och lagt in det här före. Och så står det livsfarlig text där. Och jag får inte riktigt ihop det. Men det är som vanligt det där med vilka som äger Kiss egentligen. Det är lite tvetydigt. Ja, men det stämmer. Det är Kurtan och Jeff som ligger bakom där också. De lurade Larry Harris där. Ja, jag har faktiskt inte läst den här boken om jag ska vara riktigt ärlig. Ja, jag har den. Jag har bläddrat i den. Ja, jag tror att jag har den i pdf-format bara, men det är ingenting som har jag vet bara att när den kom och den försökte jag få tag på när den var ny. Men det var ju, jag vet inte om det var ett upplag. Nej, det var ingen svår. Det var ingen svår, Bernt. Det var väl på fel ställen. Ja, det var på det var en bok som inte var så här jättepopulär. Det var bara det. Så att det är den han har varit inblandad i, och annars kan han synas på bilder. Jag tror att det är från nej, det kanske inte Europaturnén, kan det vara Sverige? Då ser man Larry Harris på några bilder faktiskt. En smal kille, dåligt med hår, glasögon. Okej. De står där. Låter som en typisk amerikan i... Ja, rutig skjorta. Ja, han ser väldigt typisk amerikan faktiskt. Så att man kan se honom på vissa bilder faktiskt. Och smyga omkring där och se lite tafatt. Jaha, hamnar jag på bild här? Ja. Ja, jag håller på att kolla om jag hittar den. Men jag har för mig att jag har den på... Ja, men det ska du inte leta efter nu. Nej. Men var boken bra annars? Ja, det får du fråga någon annan, för jag har inte läst den, så att jag vet inte. En bok. En bok? Ja. En bok med pärm och sidor. Om jag säger så, jag kommer inte ihåg den riktigt, jag har den. Och jag kommer inte ihåg om jag bara bläddrat i den och läst bildtexter, läst lite ingresser och sen tyckte jag att det var bra. Ja. Jag kollade, jag hade en sån ljudbok faktiskt. Jag hade en sån ljudbok, oj. Ja. Men då kan vi lämna Larry Harris, så går vi till Rick Stewart då. Ja. Han var ju turnémanager och han var ju ansvarig för logistik och organisering av Kiss omfattade turnéer. Han var ju den enda som inte fick dojan av de här originaler. Precis. Han var hur kom det sig att han inte fick dojan då? För att jag tror att han var anställd på Acoin Management. Det var inte de andra. Kommer vi ihåg varför de ursprungliga fick kicken? Ska du ha den officiella versionen? Ja, den som är sann. Jag vet inte om den är sann, men det som kommer fram var ju att de ansågs inte tillräckligt proffsiga för att kunna bygga upp scener och sådana saker. När de var stora med Destroyer-turnén och den här saken, så ville de ha tungt garde som byggde scener och det. Ja, men den var ju rätt så avancerad, Destroyer-scenen, första upplaga. Ja, alltså det är helt unikt. Och... Ja, men alltså det fanns ju inga andra band som hade en sån stor scenproduktion som rullade omkring i USA och Kanada liksom. Det fanns ju inte. Tänk man hade fått se det här molnet med blixten bara, så det hade varit lite häftigt. Ja. Då hade vi stått och titta där är den där blixten. Och alla andra, men ser det inte Kiss, det är blixten. Nej, men det är den versionen eller anledning som jag har hört att de men han var ju också turnémanager, så att han kanske hade en väldigt betydande roll i vilka han anställde och sånt här. Så att... men de andra Georg Småling och de här, de ansåg nog inte att de skulle vara kapabla att bygga den här typen av scener. Det var det handlade om. Alltså, när du berättar så här så låter det ju rimligt att när saker... Men du tror inte på att det är rimligt, Bernt? Nej, jag hör det på dig. Du har fått för dig att de fick ett dåligt besked bara, att vi inte har...
Ja, Tack så för kan den det ju här bli. Tack för den här tiden, grabbar. Ja. Det var trevligt att ni byggde, men nu behöver ni inte bygga mera. Ja. Han fortsatte ju arbeta som turnémanager och konsult för andra stora artister och turnéer ändå. Rick Stewart sen efter Kiss där. Absolut. Ja. Okej. Var det de viktiga personerna? 9 stycken som det var de som jobbade där som jag lyckas skrapa fram. Du tog inte in Sarah som skötte kaffebryggaren och Rick som gick och hämtade posten varje dag. Nej, och sen vad hette han då? Hugo som dammsög på kontoret. Nej, de tog inte upp det. Nej, jag hittade informationen. Acoin Management upphörde officiellt i början av 90-talet. Ja, okej. Det var där det var så tidigt ändå? Ja. Jaha. Men hur ska de då ha kunnat haft om eller Lordi då? Ja, men då hette det ju Acoin Global Entertainment det var istället. okej. Det var men själva Acoin Management la ju ner i början av 90-talet. Den delen av bolaget la ner. Precis. Ja, jag kan ju... Jag slänger in en Acoin-historia till som faktiskt hör ihop med det här bolaget. För så småningom så kunde jag i alla fall inte släppa riktigt det där med Lordi, så att jag tänkte att man kanske kan ringa till Acoin. Ibland svarar folk i telefon, även då. Jag hade ingen aning om att han hade gått och lagt näsan i vädret. Så jag ringde, det svarade en annan kille. Jag berättade att jag heter Bernt Månsson, jag ringer från Sverige. Jag skulle vilja prata med Bill Acoin. Jag visste inte att, som sagt, han var jättedöd. Om det var dagen innan eller vad det var för någonting. Och killen säger att herr Acoin är indisponibel. Och jag tänkte, det där har jag hört förut. 1976 på Sheraton Hotel i Stockholm. Du fick sådana idéer i huvudet. Aha, jag vet inte. Men när jag sa det, när kan jag få prata med herr Acoin? Och då hör man hur han blir så här. Han tycker, fan, jävla svensk och jobbig. Då mejla, så löser vi det här. Varför sa han inte bara att han var död då? Jag vet inte. Ja, det var ju konstigt det också. Men, och jag insåg det att det var nog ingen idé att mejla. Vad dog Bill av egentligen? Bill Acoin? Bra fråga. Fick han någon sjukdom eller dog han bara utav ålderskrämpor? Sjukdom, ja. Jag kommer inte ihåg vad han dog utav. Men det var väl ingen sjukdom som var relaterad till HIV eller något sånt där, tror jag inte. Jag ska eller gick de ut med det någonting? Cancer, så vitt jag... Cancer, okej. Men cancer kan ju komma utav mycket olika saker. Men jag har aldrig hört någon sånt rykte om honom i alla fall, att det skulle ha varit någonting sånt. Men cancer kan det ju ha varit. Jo, han avled i prostatacancer. Prostatacancer, okej. Ja, det är ju en cancer som då har man inte upptäckt den i tid då. Då har den fått finnas väldigt länge. Ja. För det är en långsam cancer. Jag har fått lära mig i en cancerskala här. Ja, förra veckan i butiken. Sånt kan hända i min butik, att jag kan få veta alla cancer, hur stor chans det är. Och du ska inte hamna på, vad fan var det han sa, lymf och liknande ställen som magslemhinne. Det började med magslemhinnecancer, för det var det att dör man så fort av det. Ja, den och andra, det är sån här highway för cancer. Ja. Det är motorväg. Bukspottkörteln är ingen höjdare heller. Nej, för att det är så här det är motorväg ut i hela kroppen. Medan han sa, får du testikelcancer, då ska du vara glad. Den är väldigt liten chans att du dör då. Ja. Jaha, så varför då? Ja, det är ingen motorväg därifrån. Det är rätt så dött parti på kroppen. Han är väldigt rolig den här. Och han träffade jag förresten, för han är ett stort Kiss-fan. Och när jag var på Dalhall och vi hade sett sista spelningen, så står vi och tackar folk där och alltihopa. Och så vände jag mig om. Ja, då står han där. Jag kallar han för kirurgen nämligen. Han är kirurg. Så står jag bara så här. Vad fan gör du här? Och jag älskar Kiss.
Så att han är lika gammal som jag. Han har ju precis samma musikband. Så att det diskuteras mycket och då tycker vissa kunder, måste ni prata om dessa hårdrocksband? De förstår inte här förtjusningen med Båsbo, Accept och allt det här. Ska vi vara lite public här också? Ja. För nu har vi pratat till viss del om prostatacancer. Ja. En del är rädda för prostatacancer för att de tror att det har att göra med viss närkontakt, om jag uttrycker det så. Men... Närkontakt? Ja, det kan ju vara som så här att man känner att ens prostata är lite förstorad. Och speciellt då när man kommer upp i åren. Och då kanske man tror att man måste gå till doktorn som måste undersöka noga. Det behöver inte vara så, utan det räcker ofta med blodprov, för vi har kommit så pass långt. Ja. Jag var med i en testgrupp för sisådär 10-12 år sedan. Där min testgrupp fick ta blodprover lite då och då för att se liksom om man kunde så att säga spåra. Heter det inte PCA-test eller något sånt? Jag har för mig det. Precis, för det var det som kom så småningom. Och det är ett simpelt blodprov som pallar man ett blodprov, då kan man få svar. För det är bättre att ha tagit ett sådant blodprov än att vara död. Det är väl... Ja. Fast det tar lång tid utav prostatacancer också. Det är ingen highway. Det tar tid, men det är ju bra om man upptäcker det i tid. Ja, stackars bil. Acoin Management, det sitter väl i alla Kiss-fans egentligen som har sett någon live-video med de här glittergrejerna, så kommer de här texterna och sånt där. Och framförallt då om man tittar på merchandise från 77 som har Acoin-loggan. Ja. Sen finns det sådana här tokiga som samlar på allt med Acoin-loggan på också. När det gäller Kiss så ska allt. Varenda. Ja. Fan. Marco, du som är grafiker, det här har vi inte pratat om innan, men jag tänkte jag testar. Vet du vad det är för typsnitt som Acoin använder? Nej. Men det kan du ju bara ta med mobilen och fråga, vad är det för font? Ja, just det. Vi har kommit så långt, det är bara att du inte har lärt sig med Google hur du använder. Du skickar upp en bild och så vad är det för font det här? Ja. Så kan man få veta det oftast. Men man kan få lustiga svar nu för tiden för att nu var vi på väg på ett sidoämne, hör jag här nu igen. Vi stänger ner det här, för det kunde bli ett utlägg på 15 minuter om någonting helt men vi kan väl konstatera i varje fall att Acoin Management var ju väldigt viktig för Kiss karriär i varje fall. Ja, det var det, och hans kort som tillhörde Acoin Management var väldigt viktigt. Och det roliga är att alla de här personerna då, det är rätt så fascinerande när vi går igenom den här listan på personer. Och alla som har haft med Kiss att göra och lyssnar på dem och hör de här personerna, så får vi det. Ja, men det var det. Och det är lite läskigt att vi sitter och vet det där, vilka som har jobbat på Bill O'Coys. Men det är väl några jag kanske inte... Jag visste inte George... Men jag har nog hört talas om den. Men jag vet, och Gary Griffith visste jag inte vem det var. Men Larry Harris, det visste jag direkt vem det var. Ja. Sean Delaney, Chris Lennon. Men frågan är om de som lyssnar på det här kopplar ihop de här sakerna. Nej, jag tror många har hört de här namnen. Ja, men de kan inte sortera in dem i historien. Nej, men de har suttit i alla fall då under 70- och 80-talets början satt de där allihopa. Ja. Och det här var ju de hade ju mycket, du har ju skrivit här olika artister som de hade klienter. Billy Idol, han var ju jättestor. Han är stor idag fortfarande. Precis. Stars som Bernt har bubblat om, som jag inte har någon aning om vilka det är, men han säger att de är bra här. Det är bra. Piper. Piper visste jag inte. Nej. Men jag är lite förvånad när det står ett band som inte jag hade någon aning om att de hade varit. Manowar. Ja. Det är ju muskelgubbarna. Ja. Thor, Hammerhead och allt det här. Va?
Det har jag ingen aning om. Det var någonting nytt. Angående Piper, det finns en person som är lite småkänd därifrån och det är Billy Squire. Ja, så var han med där? Ja, han har ju gjort mycket, men han lämnade piperna och gjorde sitt eget istället. Ja, han gjorde ju det. Men att Manowar var det där, det är ju jättestort ju. Du vet vilka det är, Ben? Muskelnisse. Jo, men jag har sett det. Du vet att de spelar fortfarande? Ja, du har nämnt det. Ja. Vi har en koppling här med Kiss med Manowar. Jaha, vad är det då? Deras gitarrist hamnade också i fängelse. Okej. Var det kopplingen? Ja, och han har en koppling till hobbybokhandeln. Han älskar modellbygge. Ja. Så att det finns kopplingar överallt i världen. Men jag tycker faktiskt här, Roger, att vi stänger butiken för det här. Och så har vi ett nytt avsnitt med... Vad var det du skulle komma med för företag då? Glickman Marks. Där finns det mycket att prata om. Vänta, det är de som gör de här konserterna. Och, nej, inte det Glickman. Ja, nej, det där är nya Glickman Marks. Det är nya. Och de pratar svenska. Ja. Det här är ett amerikanskt Accoy Management. Men det mesta är att vi går igenom här vilka personer som satt var, och vill man få ännu mer information då får man nog googla på namnen själv, men jag tror inte de hittar så jävla mycket mer information om allt. Det är väldigt svårt. Ja, jag har ju grävt ganska djupt. Du älskar ju gräva och sånt här, så att så vi stänger väl här nu och så öppnar vi din volt igen. Ja, men hur var det med den här med 30 till 45 minuter? Vi är uppe på 1:25 nu. Ja, men det låter bra. Det är därför vi säger att vi stänger butiken där. Och så kommer ett nytt avsnitt. Ja. Ha det så bra. Hej då. Hej då. Kiss has been dressing in drag like this for 8 years, assaulting their audiences with their own brand of apocalypse now. It's hard to imagine how they can sustain the passion and the audience pull. But then the secret of any slick business is to plan ahead. Well, I think for Kiss, what we're trying to do is, and we'll move into other areas, into feature films and into animation. And what we'll try to do is we'll try to bring the creation of Kiss, the fantasy, the characters themselves, the superhero characters, into a place where they'll stand on their own. It won't necessarily be Peter Criss or Gene Simmons or Paul Stanley or Ace Frehley, but they'll be characters on their own. I'm talking about the physical human beings that could last forever.